jag har också tänkt att jag skulle visa det näst enklaste sättet att göra avläggare idag. Och det är att låta bina själv föda upp sin egen drottning i en avläggare. Men jag ska leta upp den gamla drottningen först. Därför att då tycker jag att man får ett lite mer förutsägbart resultat. När man gör på detta viset så får man göra ganska många avläggare. Därför att i snitt har jag haft ungefär 75% som har klarat sig när man har gjort på detta viset. Så då kör vi. Först ska jag leta upp den gamla drottningen. Och när jag har gjort det så ska jag sätta henne åt sidan. Och sen ska jag dela upp det gamla samhället i bitar. Och då sätter jag upp, jag tror jag sätter upp 3 stycken avläggare, kanske 4. Så jag gör i princip avläggare av hela det gamla samhället. Varför gör man då inte alltid så här eftersom det är ett av de enklaste sätten? Jo, därför att man utnyttjar inte binas förmåga att växa speciellt väl. Man tar alldeles för mycket yngel för att föda upp en egen drottning och de hinner kläckas och krypa ut innan de kan börja producera någonting. Så man får betydligt sämre avkastning i form av avläggare och man tar ett helt samhälles honungsproduktion ganska tidigt för att producera ett mindre antal avläggare. Jag skulle säga att man kan göra mer än dubbelt så många om man utgår från drottningsceller eller från drottningar från samma bisamhälle. Den här metoden innebär att bina inte har någon drottning med sig. Och det betyder att man har ett svag sammanhållande kraft i bisamhället. Det enda som attraherar är att det finns yngel som de måste sköta om. Så lämnar man bina i samma bigård så kommer alla som kan att flyga tillbaka till den gamla drottningen. Så för att få detta att fungera bra så måste man nästan flytta bina till en separat ny bigård. Och det kommer jag göra idag när jag är färdig. Då lastar jag de här och kör iväg dem och sätter av dem på ett nytt ställe. Först jag vill göra är att leta upp drottningen och hon är där. Då tar jag denna ramen med drottningen försiktigt. Jag har koll på att hon är kvar på ramen. Och så flyttar jag bort henne i en annan låda en bit bort. Nu kan jag jobba lite mera ostört, behöver inte oroa mig om drottningen. Så då ska jag leta upp någon ram som innehåller spett yngel och fördela ut det till varje av avläggarna. Den här innehåller honung och täckt yngel, så den är inget bra att ha. Också bara honung och täckt yngel. Jag fördelar ut de här ramarna också, men det är inte de som är huvudramarna i avläggaren sen. Den här innehåller spett yngel. Så den kommer de att kunna föda upp en ny drottning från. Sätter jag den i den ena avläggaren. Den innehåller faktiskt också spettyngel här nere i detta området. Det är inte helt idealiskt, men det kommer de att kunna göra en drottning av om det behövs. Det här är bättre. Här kan man se i det här området att det är små fina larver som simmar i fodersaft
Och det är det man vill ha när de ska göra en drottning av det. Kan vi passa på att kolla lite sådana här enstaka övergivna celler så att de ser friska ut. Och det gör de. Jag ska ha honung i den. Bara täckdyngel. Ägg i denna ramen, så den ska ner i den nummer 2 som jag gjorde där jag inte hade något riktigt bra material. Då har jag flyttat över 5 ramar i 2 och 4 i 1. Då tar vi en ram till den. Så har vi fått 5 ramar varje. Så, nu skulle jag säga att mina avläggare är färdiga. Då ska jag återställa detta samhället. Sätta tillbaka drottningen, sätta ner några utbyggda tomma ramar som man kan lägga ägg på. Och sen så packar vi upp detta. Här går drottningen kvar på denna ramen. Och så får de en skattlåda. En yngelåda bara, skattlåda. Och sen är de färdiga.